height and a mountain on Jill. I'm a svart Peter. Det är helt okej. Okay. Det är söndag. Det är sommartid, det är lite tokigt här. Nu fick vi search for clues. Obtain Mugles amulet. Kate Sif megaphone. Chocobo feather. Ba, har vi fått? Nej, vi hade något mer där. Shop address 1. Online address for shops can be obtained through missions like the one listed below. Ooh. Okej, okay. Trevligt. Alltså, här har vi ju cure. Jag vet inte. Är det någonting man behöver kasta för att Libra ska funka? Vi plockar upp en. Vi har ju cash. Jag funderar på att vi plockar ut en. Varför jag gjorde så där är för att vi ska. Det heter equipment. Equipment. Kan vi börja levela upp en annan cure, tänker jag på. Så har vi mer saker att köra på. Och power attacks kör jag inte direkt. Och därför tänkte jag på att. Vi måste nog kasta. Nej, den kostar ingen MP, så jag tror jag har den per automatik. Tjena, Marimar! Marre! It's in the house! Hur står det till då, Marre? Treasure princess, recruitment. I'm looking for someone who would go on treasure hunts with me. How would you like to team up? If you're interested, I want you to prove yourself first. Somewhere out in the field, there is supposed to be a treasure hidden by Shinra General Affairs Department. If you manage to find it, I'll let you in. You can get your hands on some really rare items by becoming a treasure hunter. Not bad deal, is it? No, I don't think so. Good luck. Move to spam folder. Hey! Grattis, Marie! Hur känns det och vara ung fortfarande då? Man ska inte prata om en kvinnas ålder, vad jag vet om, så. Men, du skulle väl search for clues regarding Angel's location. Man kunde ju gå ner där, jag vet inte om. Det verkar vara rätt väg att gå ner och springa ner där. Och därför springer vi mot Sephiroth istället. Känner du som en tand? Så, jag skulle kasta fire egentligen idag. Grattis på födelsedag! Vi är så glada idag för du har födelsedag, för du har födelsedag. Just idag, hurra, hurra! Yo, mate! Hollander's laboratory is right down this way. It's a private, unsanctioned facility. Jag känner mig som en tonåring, ja. Med Sveriges blondaste skägg, liksom. All right, let's go. Man är inte äldre än vad man gör sig till, liksom. Så är det bara. Är det hit vi ska, eller? Activating combat mode. No. Out of range. Arman. Ska vi se, vad är det? Blizzard. Var är du då? Där. Okej. Okay. Weekend nu. Här då. Nu teamar de upp här. Det är inte okej beteende. Så. Conflict resolved.
Okej, här är det tydligt att vi ska ner. Alltså som det är ju den, det blåa utropstecknet är där. Jag har sett två stegar vi kan ta. Vänta, vi kan ju bara springa dit för att... New mission available. Ja, vi tar det sen. Nu fick vi ju... Fyllde vi på HP om man säger så. Det mesta som är seg gammal tant. En seg gammal tant. Nej, tvivlar jag på. Du kanske känner det, men jag tror inte att du är det. Var det Sephiroth som var där uppe, antar jag då? Activating combat mode. Så ja. Perfect guard! Oh yeah! Jag antar att det fortfarande är det rätt väg. Vi kommer ju neråt här ganska friskt ändå. 32! Så under 40 men över 30. Det är väl ingen ålder direkt. 32. Jag kommer ihåg i min ungdom. Där jag var... Jag jobbade ju treskift där när jag var runt 20 till 24 typ. Då kände jag mig alltid trött. Jag tyckte alltid var seg. Jag var ute och festa precis som vanligt. Men jag var alltid trött på något sätt. På grund av att jag jobbade treskift. Och jag kände mig liksom på något sätt sliten och gammal, om man säger så. Och jag tror att mycket hände att man... mycket att man jobbade treskift och... Men nu jobbar man 7-4 istället. Jobbar jag hemifrån, kontortjänst och allt sånt där trevligt. Och nu... Känner jag mig också ganska trött, men det är för att jag... Oh, måste vi hila här. För jag sitter här och håller på och gamer på kvällarna istället. Men jag känner mig inte lika gammal längre. Trots att jag blivit äldre så känner jag mig inte lika gammal längre liksom. Så jag tror helt på vad man har för jobb och vad man gör och allt sånt där och det. Om dagarna liksom. För jag har full förståelse om man jobbar mycket skift och sånt att man känner sig trött liksom. Som inom sjukvården till exempel liksom, som jobbar tim och konstiga timmar och det är olika tid oavsett vilken tid på dygnet. Jag köper att man då kan känna sig lite slaleten om man säger så. Boost MP with spring half damage from fire attacks. Vi fick ju nå... item här. Det var lite det jag var ute efter att se. Det var ju som ett halsband på bilden. Undrar vad det var för något. Alltså inte samma. Underhåll oss andra idioter. Hey! It takes one to know one. Nej men fan... Ja, vi skulle hit för att släppa in Sephiroth eller ut. Jag vet inte om man ska se på saker och ting. Men man vill ju liksom... Oavsett... Hade jag inte gjort det här så hade jag gamat i alla fall om jag säger så. Eller spelat in och gjort på YouTube som jag gjorde i början och grejer. Och då känner jag att okej, jag lika gärna göra det här. Activating combat mode. Så här istället. Och liksom... Så därför är jag inte sorglig. Om ingen tittar, då bryr jag mig ändå inte. Jag kommer göra samma grej i alla fall. Oha. Så liksom... Level up, fire master. Man ska göra det man gillar, precis. Så jag har ungefär från typ 9:30 på kvällen och sen måste jag
kan jag hålla på till typ klockan 12 ungefär sådär. Ish brukar jag göra. För att liksom ha tillräckligt med energi, folk har jobbat och grejer det. Och den här lilla timmarna jag har på dygnet är det jag har möjlighet att göra vad jag känner för. Och då passar jag på att göra det. Visst, jag kanske skulle mått hälsomässigt bättre om jag hade... om man säger så här, kanske försöka styrt upp som man... Nej då. Vi heter tränat lite istället, kommit lite mer fysisk form så där. Men fuck it. Gäller att göra ha kul istället. Jag alltid prioriterar att ha kul. Roligt så här. Activating combat mode. Out of the way. Så. Och det är liksom alltid det som var prio. Pengar och ha kul. Men fanns det ingenting? Activating combat mode. Och det är lite det man ska göra. Man måste göra det som är kul. Och så det är viktigt till exempel att man ändå trivs på jobbet till exempel så att dagarna är lätt hanterliga om man säger så. Att det inte är så här, oh shit, jag måste till jobbet. Fan vad tråkigt. Och... utan att det ändå känns som att man bara, ah men... ja, jag bommar den där. Ja, då kastar vi lite fire på dig istället då. Jag fick panik. Jag försöker dodga istället för att blocka. Så. Och då är det, rullar det bara på sen liksom. Dagarna går, man får sitta på kvällen och spela och göra det man vill. Alla nöjda, glada och det är liksom. Good work. Men nu är det så att nu börjar man ha mer pengar så att man kan köpa en bättre dator. Den här börjar bli lite förlegad. Funkar ändå är det hyfsat med allt utan just att spela och streama PC-spel. Men övrigt liksom, jag har råd att köpa mina spel så här och det. Det är det viktiga. How wretched. Vissa väljer att husdjur och lägger pengar på sånt och det. Tramsigt. Oh, vad var det här för någonting? An ancient project outline. It is now an undisputed fact that the life form excavated from the earth is indeed of the ancient race spoken of in legends. Furthermore, history records that these ancients channeled the power of this planet to tear the earth asunder. Using the cells of the unearthed ancient, we have begun research on creating a mass-producing a race with comparable abilities. The primary objective of this research is to significantly reduce Mako excavation cost. Report on the solar degradation phenomenon. The heightened abilities of solar members are maintained by a delicate balance of various genetic factors. A change in this balance could only be caused by a leak of genetic information, but this is not possible under normal circumstances. This phenomenon is unique to the soldier type G. Låter lite som typ umbrella grejer här. Shortly before Genesis left. The wound was superficial. But for some reason, Genesis wasn't healing. The man who treated him was Hollander. Hey, Hojo. Professor Hollander, how is Genesis? The problem is the Mako energy that seeped in through the wound. Is it treatable? First, he'll need a transfusion. You aren't viable. What? Why couldn't I be the donor? A soldier, type G. Soldier type G. Jag fick lite nyhetsnotis här. Jag blev swipade igenom.
Project G summary. Objective: implant the cells of an ancient into a human fetus to imbue said fetus with the ancient abilities. Det är alltså, det är lite Mengele här. Angel of Death scenario här. The result was a normal child, which meant he failed. However, ska vi säga, hade vi Okej, det känns som att det potentiellt kan vara en bossfight där, för att slippa spela om så mycket och allt sånt där. Så. Plate interior, secret facility. Det stod facility, va? Project G gave birth to the man we know as Genesis. Project G. Project Genesis. Contrary to this report, Genesis showed clear signs of change. Degrading? Not only that. Copies? Abominations. Sephiroth. Hollander, I thought I'd find you here. You want to do something to me, eh? But then, who will stop Genesis and Angeal's degradation? Degradation? Genesis. You won't take Hollander. Zack. Go. Yeah. Håll den där, du är körd. Det är minusmannen som har tjatat på mig. There is no hate. Genom only joy. Åren får vi säga det. Du har tittat länge på mig nu, Marcus. Hero of the dawn. Så det är Loveless again. You det är typ ingenting sånt som jag brukar göra. Go into battle. One is captured. One flies away. The one that is left becomes a hero. A common story. För det kommer jag ihåg när jag spelade typ till PlayStation 2 eller något sånt där. Då kunde jag typ spela och sen bara, men jag sparade typ 5 gånger när jag varvade spelet liksom. Och då var man ju yngre och då kunde man ju spela flera timmar, mer timmar i sträck. Men sen spelade jag Silent Hill 2. Och när jag hade varvat det spelet, jag hade ju sparat typ lätt över 20-30 gånger. Det var så olikt mig, men på något sätt så kände jag så starkt obehag att spela Silent Hill 2. Likadant som i Silent Hill 1 mot slutet där också, det gillade jag inte heller. Men Silent Hill 2, det var någon känsla i hela det spelet som fick mig att tycka att direkt det kom en sparplats och bara spara. You won't get away. Where is Angeal? Det är tacksamt att du följer mig. På något sätt att jag ännu inte har lyckats skrämt iväg dig eller hotat iväg dig. Du har liksom accepterat mitt jag för den du är, för den jag är. Blopp. Tror du på det här eller? De här finns även med i Final Fantasy 7 remaken, men jag kommer inte ihåg om man mötte dem i R var det, jag skulle tryckt R, så. I originalet Final Fantasy 7. Nu börjar du följa mig och till Bloodborne eller något sånt där, för mig du har nämnt. Eller om det var något Dark Souls-spel, jag kommer inte ihåg vad du har nämnt. Har vi, precis, vi har fler fire. Har vi någon mer blissad? Vi har en blissad till. Bloodborne. Mm. Vänta nu, hade jag en till? Nej, det hade jag inte. Jag trodde att jag hade en till typ equipment jag kunde slå. Men återigen, det är så här, som nu två till exempel. Här kom det spar. Sparplats till, så nu kan man ju fråga varför det fanns en sparplats i
Ariman! Där när vi var med Sephiroth. Med tanke på att vi har en sparplats här igen liksom. Det är liksom, det är lite... Du gödslar liksom lite för mycket med sparplatser i många spel. Vad har det gått typ? 5 minuter? Det är ungefär som i Dark Souls 3. Då var det typ... Du besegrar en boss. Då får man en... Ja, en sparplats. Vad är en fire, babbla någonting. Och sen typ springer du 15 sekunder tar en sparplats till. Tidus! Fire Fast 10 alltså! Ja, det... Många gillar Fire Fast 10. Jag fick inte gå åt det hållet. Ja, vi prövar en gång till om vi kan vodla. Ja, det fick vi inte vara. Då har du ju Vakka som kastar boll. Vad heter han? Aron. Som är typ en coola karaktären. Någon brutta med massa skärp till, på sin klänning. Tidus, vad heter hon då som... Yuna. Ja, nu kan han sprang dit nu. Ja, det är ett... Det spelar ändå, om man ska vara helt ärlig, varvat... Fan, faktiskt det har varvat typ 3 gånger, tror jag. I'm invincible activated, såg ni det? Lucky number 7, kommer jag gå upp i level när fighten är slut nu, eller? Nej. Vad gjorde jag inte? Lucky number 7! Nej, jag har väl koll på de flesta Final Fantasy-spelen då. Om man säger så. Kanske inte de... Typ 5 första kanske det är de... Det är väl de som jag har sämst koll på. Medan Final Fantasy 7 och Final Fantasy 12 är väl mina klara favoriter, om jag säger så. Ah, nu fick vi karta också. Det är en liten sträcka att springa då. Självklart tar vi höger först då. Oh no, I'm poisoned! The poison frust. We can come here. Okay. Conflict resolved. Later. Oh yeah. Om du har sett den hel del, hade en vän som var besatt av Fire, men slutade snacka med fanskapet och hon började snacka skit om mig. Det där är typiskt här. Det du skrev precis, det är så här som jag ser som typiskt tjejer, kvinnor eller något sånt där. För jag är så här. De är så här, så börjar de snacka skit om varandra och så bara, nej men vänskapen bara bryts. Om jag har... En killkompis som jag tycker börjar bete sig konstigt eller jag börjar känna att nej men fan någonting så här som beteendemässigt, då är det så här, man slutar höra av sig, man slutar umgås bara, man liksom man snackar inte skit om varandra utan man bara drar sig undan och gömmer sig. Så beter sig oftast män, skulle jag säga. We ghostar varandra, om man säger så, på ett mer tydligare sätt kanske. Måste vi heala här snart?
Stop poking me! Alright, block! Cure! Ja, ja, nu är det min tur! Heal! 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 Så! Ah! Kulspänning i grotta här. Tar du själv precis! Energitjuvar som de brukar kunna prata om. Energitjuven vet inte att det är den personen som är själva typ energitjuven. Men känner man att det är någon som bara är besvärlig, det är bara en massa drama eller konflikter, med dåligt humör om man pratar med Då ska man bara dra liksom. Prove your honor to me. I got it. Conflict resolved. Limit finish. Där står han, Hollander. Det här spelet, jag känner mig liksom lite snuvad i det här spelet. För en... Jag kanske ska heala lite här. Heala. Så. Nu! Det är fritt! Yeah! Bam! Hellfire! Jag gillar inte eld. Nej, jag dog inte ens. Nu gick vi upp i level 14 också. Yes! Yes! Det jag tänkte säga att det jag saknar lite i det här spelet är ju överlag att Final Fantasy-spelen så brukar det vara så att man kan ju grinda för att komma upp i level. Och det vill säga att är det någonting man tycker är svårt, då kör man mycket strider bara och går upp i level. Men i det här spelet så går man upp i level slumpvis. Och det är väl någonting överlag jag inte är direkt förtjust i så. Så.